God morgon. Klockan är väldigt tidigt på morgonen, det är 8. Vi gick upp 7. Ja. Det är tidigt för mig i alla fall. För vi ska vara på morgonmöte. Efter det ska vi till ICA och spela in en reklamfilm. För vi ska åka skidor. Häng med på dagen. När man har bråttom så måste man ju fixa hela den här rutan varje gång. Vi befinner oss i Åre torg där vi kommer ha vårt lilla möte. Ni får se på våra ansikten när vi kommer ut om vi är glada eller inte. Ja, vi säger väl att det där var hur bra som helst. Vi kan ju säga att vi ska filma nu hela lördagen. Det är verkligen, vi ska filma hela lördagen. Vi kommer filma från 8 alltså, till typ 1 på kvällen. Ja, och det, alltså, grejen är att börja filma 8 på kvällen, då måste vi just vara där klockan 7. Det blir en lång dag på lördag kan jag säga. Gissa vart vi ska nu! Nu ska vi... Och så ska vi filma med ICA. Ja, vi ska åka skoter ut i fjällen och åka off-piste. Vi filmade med... Och vi filmade när vi åker skidor. Ja, så det är lite roligt. Oj, vi har hämtat Edvin. Som också ska med och filmas av ICA. Nu är vi framme. Under stolen. Under tiden vi väntar på ICA-folket så har vi hittat en träningslokal. Kom on, Erik! Oj, oj, oj. Fan. Vantarna! Wow, wow. Snyggt. Jag vill också testa. Nej, jag var nervös. Oj! Oj, jävlar. Jag skulle ha 360. Vilket led har med vantarna? Även backflip. Okej, okay, ja. Boom! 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 Oh, jävlar vad läskigt det var. Fan, ska du göra din första någonsin, Erik? Jag har kork 2 och kork 3. Kanske när du kommer tillbaka då. Det är tävling. Vem ser bäst ut i Stormtrooper hjälp? Ni tittade på rösta. Okej, okay, 3, 2, 1. Vänta här. Vänta. Är det... Oj, vad det låter. Är det Erik? Här har vi Edvin. You so sexy, Edvin. So sexy. Nu kör vi! Vad tycker du om skoten, Edvin? Tycker du att vi är jävligt långsam och seg? Ja, det tycker jag med. Vi ligger i hela 30 km i timmen. Fan, nu är vi framme. Här ska vi åka skidor. Fem. Vad tycker du om extremåkningen, Edvin? Alltså det är inte extremt, men det är alltså... Det är ICA-film. Vi ska sponsra choklad och paket och baby-sumpor. Baby-blöjor. Ja. Jag fick reda på att det är lite tacos. Lite taco-fredag. Så du kommer att vara crème fraîche, jag kommer att vara avokado och du kommer att vara... Taco-bröd. Banan. Banan? Ketchup och senap. Ketchup och senap. Ketchup och senap. Här är det, get right! Woohoo! Fy fan vad taggad jag är! Jag håller på att tappa repet! Jag går fram lite där! Tjamaned! Tjamaned! Nej, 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 hjälpa! Kom igen då, skoter! Kom igen, skoter! Ja då! Oj, oj, oj! Ah, mina händer! Alltså, det där var tungt. Hur ska jag tappa det hela tiden? Jag har ingen grepp alls, ser du? Nej! Jag har liksom, det var gled! Ja! Är det här vi ska åka ner nu? Jag ser ingenting nu med gogglarna. Ser du också? Nej, jag ser inte utan. Du vet, jag ser dåligt i mörker. Ja. Jag ser sämre när det är flat is. Är jag också? Jag ser ingenting. Kan du gå först runt till? Eller gå upp här, som man ser. Nu ser man landningen igen. Där, den försvinner liksom. Den försvinner när du går därifrån. Men vi testar. Är ni beredda? Jag kör mitten. Vänta! Vem kör först? Okej, du... Vänta, vänta. Vänta! Vem kör först? Vi kör klunds, så att skidorna. Vem kör först? Vi kör, den som kommer sist kör först. Edvin, kan du köra först? Kör först. Men varför?
Då kan Erik filma dig och sen kan jag svänga åt andra hållet. Ja, okej, okay, vi är redo. Kom. Jag såg ingenting! Här, det här blev ju helt kaosat. Ja, det här blev kaos. Det är att vänta tills han åker förbi här. Så ja. Och här, nu ska vi se. Där. Bara en sekund. Ja. Snömål på första och sen de andra två hoppar. Hoppar lite mer fart på dem. Ja, vi testar. Du och jag ska droppa, Oskar. Man ser ju ingenting. Jag känner som att man kommer åka in i kameran. Just förut. Alla redo? Vi är klara! Vi går ner och gör någonting radikalt. Men... Ah, det är bra! Ja. Härligt! Även om det inte kändes bra så ser det skitbra. Jag failade på trean. Ah, vad oskönt! Snyggt! Snyggt, jag vet inte. Glimt i samtidigt. Nej, jag är sur. En del. Ett, två, tre. Nej, jag är också att stanna. En gång till, sista. Okej, jag tar oss upp och ser på det. Det är bra att jag får ihop något av ingenting. Ja. För det var verkligen ingenting. Vi kollar vädret. Ja. Bra. Ja. Det drar vi tycker jag. Damn. Bam. Bam. Vi är klara för idag med ICA. Det var otroligt kul. Jättetrevliga människor. Och jag tror vi kommer samarbeta i framtiden. Men nu är vi tillbaka. Det är skitläskigt ju. Åh oh, jädrar. Oj, oj, oj. Wow! Snyggt! Nu ska jag, oj, Edvin ska upp och köra. Kom igen Edvin! Nej, jag vågar inte! Jo, kom igen Edvin! Jag vågar inte. Jo, Edvin! Jag... Oh! Oj, oj, oj! Snyggt! Åh, oh, var det för shit? Nice! Första sving bakåt! Ja! Det var bra! Det var kul då! Mitt hjärta var! Kom igen Edvin! Ja. Jag ser upp! Ja, jag är upp! Jag är för trött! Okay, to be continued! Ja, vi ska tillbaka hit! Ja, Edvin måste göra den! Nej, men då säger vi tack för idag! Och om du inte prenumererar och tittar på den här, då får du ta och börja göra det! För att vi har ju typ inga, vi måste få det. Ja. Hej då! Hej då!